Varsågod. Redan på Konstfack så jobbade jag mycket med olika material. Men jag tror att det var i samband med mitt exjobb som jag också var med på min första älgjakt. Och efter den älgjakten så kom jag hem med en älgkäke i min ryggsäck. Och där någonstans började jag med någon slags materialexperiment. Jag jobbar utifrån, inte utifrån att något är bra eller dåligt. Jag letar efter någonting som jag tycker är intressant. Någonting som är värt att titta lite närmare på. Jag strävar inte efter att något ska vara vackert. Däremot så hamnar jag ofta i det. I alla, åtminstone i vad jag tycker är vackert. Börjar man titta nära på saker så finns det så otroligt mycket skönhet. Detaljerna är oftast genomtänkta, men den är rätt rå. Och den är rå i sitt material. Och det tror jag är, i många av mina smycken så handlar det om ett råmaterial. Sanden är liksom, det är sand. Gäddskinnet är gäddskinn. Jag är mycket i naturen. Jag är mycket ute och fiskar. Jag jagar, jag äter upp fisken och skinnet var ett typiskt restmaterial. Den här broschen är någon form av restmaterial utifrån en fisketur. Jag får sällan större abborrar än så här. Det blir någon form av värdeförskjutning som jag också tycker är lite intressant. Och sen är det någonting som är fascinerande med smycken. Det har någon form av extrem kommunikativ kraft nästan skulle jag vilja påstå. Man bär det på sig, man är utelämnad till det och någonting som vi absolut kan klara oss utan. Men som många faktiskt väljer att inte leva utan.